Ja. Yes. Har vi betala? Har vi DAGCOIN? Ja, men då kör vi på det. Vilket namn ska jag stå på? Jag tar Max Johansson. Uh, 200 kronor blir det. Yes. Då kan du scanna QR-koden. Ja. Och det var det betalt. Kvittot. Har du en e-mailadress? Vi kan ta på Max 95. max @gmail.com. Då ska du ha fått ditt kvitto och jag har fått mitt och det är betalt och klart. Ja, men jag har fått det här. Då tackar jag så mycket. Det är så. Trevlig helg. Tack detsamma. Hej på er. Hej då.